ensamstående mamma från SOS, för att SOS gjorde bedömningen att det var för jobbigt för mamman att ta hand om honom. Och Daniel, han var ju lite annorlunda barn, så här passade inte in och så, och han hade även epilepsi. Och när han var liten och bodde med sin mamma så var epilepsin relativt mild. Den var lindrig, den var inte det är väl stress, den kan triggas av stress. Ja. Och så det här är mer eller mindre erkänt av alla parter, att efter att Daniel Stigström blev tvångsomhändertagen och satt i ett så här fosterhem hos missbrukare, för detta eller missbrukare som skulle rehabiliteras. Det är så kallad dubbelrehabilitering, att man säger missbrukare som ska rehabiliteras tar hand om barn. Och ja, jag förstår inte hur riktigt tanken är här. Tanken är väl kanske, kan jag bara gissa här, att de tror att vi måste återintegrera missbrukare in i samhället. Hur kan vi göra det? Ja, de kan ta hand om ett barn. Vad perfekt, då lär de sig att ta ansvar. För att om man får ett barn, då får man ansvar. Och de får pengar för det. Just det. Så alla incitament här är ju helt fel. De har inget incitament att ta hand om barnet. Och det är liksom så här, det är inte, det är de sämsta möjliga personer att ge barn till. Han blir sexuellt utnyttjad av ett annat barn. Så han vantrivs något ofantligt. Men vad man kommer fram till är att Daniel, han blir mer och mer stressad när han är på fosterhemmet. Men det finns två olika förklaringar till varför det är. Så den ena är att, alltså, som mamman säger, att, ja, att han är i en dålig miljö och att sexuellt utnyttjad. Ja, vantrivs något ofantligt. Han får inte speciellt mycket stöd och han saknar sin mamma. Det skulle ju man kunna tänka sig är väldigt stressande. Men ja, SOS, 9 år var han väl då? Han dog när han var 14, men SOS gör bedömningen att vad som stressar Daniel, det är samtalen som han har med sin mamma. För hon förstärker hans bild om att han har det dåligt där. Så vad gör SOS? Jo, de säger till, eller hindrar mamman från att ta kontakt med barnet. Ja. Och han lider av epilepsi och behöver träffa läkare ofta. Och läkaren skickar ut kallelser som ignoreras av fosterföräldrarna, och ibland så hör de av sig och säger att de inte har tid, så han kommer inte på regelbundna undersökningar. Han får väl inte ens MRI undersökning och sen har han regelbundna kramper och till slut dör han. Ja. Och det är alltså efter att han fått jättemånga kramper tidigare, 40 stycken. Ja. Och när sen SOS ska liksom, alltså han dör till slutändan. Och då kommer det här upp, och det finns en skribent som är väldigt känd, jag kan inte uttala namnet så väl, Maciej Zaremba, som skriver på DN, kan länka till honom. Och SOS måste ju förklara sig. Hur kunde det gå liksom att ett barn som blir satt i fosterhem har de här problemen? Han skulle bli hjälpt. Ja, varför tog man inte hand? Varför svarade man inte på de signaler han skickade ut om att han behövde hjälp? Och alltså att han hade de här bekymren. Och då var det så här, här har vi nog Gun-Britt Gran från Gottsunda kommundelsnämnd. Då säger hon så här: vårdaren B betedde sig adekvat. Daniel har tidigare fått 40 kramper i följd och inte dött. Det var inget extremt alls den där natten då han dog. Och det hänvisar väl med att han inte, vårdaren B inte hade bättre kunskaper. Som att det är liksom okej då att låta, alltså, man tar ett barn, sätter den i en annans vård, och man ska inte ha några krav på att den som vårdar barnet ska ha kunskaper om att, speciellt när det är ett barn som har speciella problem. Sjukt. Ja. Och det här är inte något enstaka fall som är liksom
det här ett specialfall. Nej, inte bara omhändertagande av barn utan all vård. Ja, så att det finns liksom strukturella problem i den svenska välfärdsstaten. Jag kan bara ta några exempel som borde vara bekant för de flesta. När man kan kika i Aftonbladet exempelvis. Mm. Och när, lite kort, lite då och då så kommer en artikel om att i äldrevården så finns det något bekymmer. Ja. Att, som senast tryckte in spyorna i munnen, ja, på gamlingar. Det var något sånt där fall som vi kan länka till, där de hade liksom behandlat de äldre på boendet väldigt illa. De avskedar personalen och några månader senare så blir de återanställda. Det är liksom, och till exempel en annan sak som är också hemsk. Det var en man, en finne som bodde i Sverige, men på äldre dag så har han tappat förmågan att tala svenska. Han bor på ett ålderdomshem där han inte blir förstådd. Och han känner att det är som att bo på ett fängelse. Och det tog ett helt år för att han skulle kunna komma därifrån. Och sen en annan sak som, ja, sjukvården. Så folk kommer till sjukvården och har jätteont. Mm. Då har så här läkare en sorts en fobi, kallas det. Att de vill inte de vågar inte skriva ut smärtstillande medel till dem. Antingen för att de är rädda för att det är narkotika eller någon annan anledning som jag inte vet. Men det finns alltså läkare i Sverige idag som säger att det finns att man använder till exempel för lite morfin för att få bort smärta hos folk som lider av, som verkligen har problem. Mm. Men det är bara en kort sak om sjukvården. Ja. Jag hörde två läkare som diskuterade om någon patient som var jobbig, och jag ska inte gå in på vad det var. Men det var en sån här grej som patienten hade varit min kund, om det hade varit deras kund, så hade de väldigt snabbt tillgodosett hennes behov. Men nu var det bara att hon var jobbig för att det var så, ja, men de orkade inte med hennes gnäll. Mm. Det var liksom attityden att hon var en jobbig del av deras jobb liksom. Mm. Det var inte så att de var där för att tillgodose hennes behov, utan att det var liksom som patienten är bara jobbiga. Mm. Ja, patienterna, det är bara kostnader. Man ser inte att patienterna kommer dit och ger dem pengar för sitt. Nej, exakt, arbete. De är bara kostnader. Ja. Och ett annat område som också har kritiserats mycket, och har kritiserats av Socialdepartementet och i SOU-rapporter, och det är missbruksvården. Dels för att den är dålig, som är att det är få, alltså det är ganska ett litet antal personer, eller procentuellt antal lite personer, som efter att ha varit där faktiskt slutar och missbrukar droger. Men också för att de har blivit kritiserade för att ha haft långa kötider, de har få platser, de har inte kunnig personal, de är dåliga på att hjälpa utsatta personer, så att i ett fall så visste personalen om att det var någon som var i färd eller som var i riskzonen att ta en överdos eller missbruka så mycket så att det var fara för personens hälsa, och de skickade ett brev till personen. Mm. Och sen dog hon. Nämn det. Ja, den är ganska, det här är från en status offentlig utredning, så har de kommit fram till när de gått igenom ett flertal olika studier att det är procentuellt sett fler missbrukare som dör om de är satta i tvångsvård än de inte är. Och det är ju värt att poängtera att det är procentuellt sett fler missbrukare som dör om de är satta i tvångsvård än om de inte är det. Och det här ska vara välfärd, det här ska vara för att hjälpa de mest utsatta, och det hjälper dem bara. Så för att sammanfatta, det verkar som att om man utgår från vad man bör göra, så verkar rättvisa, den liberala uppfattningen av rättvisa, vara ganska bra, som att man har lika rättigheter. Man behandlar varandra som vi ändå gör idag. Ja, så det är inte så många som skäl och slåss i sin vardag, utan man respekterar folks egendom och sin kropp. Och så i normalfall är det här regler som de flesta håller med om. Och det som folk lägger upp som argument mot att ja, men det här
det är fint och så med frihet, och tvång är ju egentligen dåligt, men vi behöver tvång för att uppnå några andra mål. För att hjälpa de mest utsatta i samhället. Mm. Och då är frågan, om det nu är det här som är argumentet, går det verkligen så bra med att uppnå de här målen? Ja, det har ju varit välfärdsstat nu i ungefär 80 år. Ja, och vi har ju först det här med att det finns, alltså, det finns kunskapsproblem, att den största kunskapen och den största incitamenten, det finns hos individen och dennes nära och kära. Ja. Och sen har vi ett väldigt stort avstånd, kunskaps- och incitamentsavstånd, mellan oss, otroligt avstånd, mellan oss och politikerna i Stockholm. Mm. De har hand om människor, har hand om människor som de inte ens vet namnet på, aldrig träffat. Och ser vi då i dagens samhälle att de här politikerna har löst många av de problemen som finns i samhället, som att det finns fattiga, det finns folk som inte klarar sig, de behöver hjälp med uteliggare. Ja, har det, är det så att politikerna har kommit fram med förslag som har löst strukturella problem? Eller kommer det upp problem i samhället om och om igen som visar på just att nej, men de lösningar som de har lagt fram, de, ja, så, de lider av uppenbara problem. Mm. Och så är det nya lösningar och lösningar. Ja. Något slags lapptäcke, att de här reglerna fungerar inte. Ja, men då nya, fler regler, nya regler. Mm. Och jag kan tänka mig så här, att man skulle kunna argumentera för att det här är ett problem som faktiskt aldrig kan lösas, så att det som man ser som strukturella problem, det är bara mänskliga problem och de är omöjliga att lösa. Låt det vara så. Men om man även har det som en möjlighet, har vi bevis idag på att vi kan lita på att staten är en bättre lösning än att lita på privata och frivilliga krafter? Nej. Nej. Absolut inte. Det var vad vi hade att säga den här gången. Vi får tacka för oss. Och vi tar gärna emot kritik och förslag till ändringar och samtalsämnen. Och kanske framförallt så uppskattar vi konkurrens. Det är det som gör produkterna bättre på marknaden. Ja. Och jag kan säga det, att vi kommer att ta upp i framtiden hur man kan lösa de här problemen, de sociala problemen som finns, på ett frivilligt sätt med marknaden och med frivilliga organisationer och dylikt. Tack för oss. Hej då.